Lektion 1. Vägbeskrivning. Visst, gå bara rakt fram i ungefär 2 kvarter och ta sedan en högersväng. Jag förstår. Det låter lätt nog att komma ihåg. Efter det ser du kaféet på vänster sida. Perfekt. Jag kan inte vänta med att ta en kaffe där. Det är en av mina favoritplatser. Deras bakverk är också läckra. Låter lockande. Jag kommer definitivt att prova deras bakverk när jag besöker. Du kommer inte att bli besviken. De är nygjorda varje dag. Jag ska se till att gå när jag har lite tid att koppla av. Njut av ditt besök. Det är ett härligt område att utforska. Lektion 2. Träningspass. Jag tycker att vi ska sikta på korta träningspass runt 15 minuter om dagen. Det låter hanterbart. Korta sessioner kan hålla oss fokuserade och motiverade. Exakt. Det är lättare att förbinda sig till en kort period snarare än timmar åt gången. Dessutom låter det oss passa in i våra fullspäckade scheman utan att känna oss överväldigade. Rätt. Konsekvens är nyckeln, och korta sessioner kan hjälpa till att bygga upp den vanan. Jag älskar tanken på att göra det till en daglig rutin. Det kommer verkligen att förbättra våra färdigheter. Och vi kan gradvis öka intensiteten när vi blir mer bekväma. Ja, på så sätt bränner vi inte ut för snabbt. Låt oss planera vår första session för imorgon då. Lektion 3. Omtanke om familjen. Ledsen att höra det. Mår du bra? Jag är okej, men min fru är allvarligt dålig på vädret. Nej då. Jag hoppas att hon blir bättre snart. Tack. Vi försöker ta det lugnt och fokusera på hennes återhämtning. Det låter som en bra plan. Vila är så viktigt när man mår dåligt. Ja, och jag gör mitt bästa för att hjälpa till så mycket jag kan. Om du behöver något, låt mig bara veta. Jag finns här för dig. Det uppskattar jag verkligen. Det är skönt att få stöd i tuffa tider. Naturligtvis. Familjen kommer först, och vi måste alla se upp för varandra. Lektion 4. Reseråd. Inga problem. Det är alltid kul att utbyta reseråd med andra äventyrare. Jag håller med. Att dela upplevelser kan verkligen förbättra våra resor. Har du några favoritresmål som du rekommenderar? Definitivt. Jag älskade min tid i Italien. Kulturen och maten var otrolig. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat besöka Italien för historien. Du borde. Att gå genom gamla gator känns som att ta ett steg tillbaka i tiden. Jag kan bara föreställa mig hur vackert det måste vara. Varje stad har sin egen charm, och lokalbefolkningen är ofta så välkomnande. Jag måste definitivt lägga till det på min reselista. Lektion 5. Forntida civilisationer. Jag kunde inte hålla mig mer. Resor ger oss en chans att gå i forntida civilisationers fotspår. Exakt. Det är fascinerande att se hur människor levde för århundraden sedan. Att besöka historiska platser väcker verkligen historia till liv. Eller hur? Ja, att stå där viktiga händelser ägde rum är så effektfullt.
Dessutom hjälper oss att lära oss om olika kulturer att uppskatta vår egen. Absolut. Varje civilisation har sin unika historia och sina bidrag. Jag älskar att utforska ruiner och föreställa mig hur livet var då. Jag också. Det är som att avslöja en skattkammare av kunskap och erfarenheter. Vi borde planera en resa till en historisk plats tillsammans någon gång. Lektion 6. Medicinska tester. Han sa att han kanske måste göra några tester. Jag var lite nervös för det. Det är förståeligt. Medicinska tester kan vara skrämmande. Han skickade mig för att få lite blod ur min arm, och jag var rädd. Det är naturligt att känna så, men det är oftast snabbt och okomplicerat. Som tur var gjorde det inte så ont som jag förväntade mig. Sköterskan var riktigt snäll. Det är fantastiskt att höra. Att ha en bra sjuksköterska kan göra stor skillnad. Jag kände mig lättad efteråt, att veta att det var gjort. Nu kan du fokusera på att få dina resultat och gå framåt. Exakt. Jag är bara glad att det är över. Lektion 7. Helger för uppladdning. Det är vettigt. Helger är perfekta för uppladdning, eller hur? Absolut. Efter en lång vecka är det viktigt att ta tid för oss själva. Jag tycker att det verkligen hjälper mig att slappna av att spendera tid utomhus. Ja, att vara i naturen har en sån lugnande effekt. Vad brukar du göra för att varva ner på helgerna? Jag tycker om att läsa eller gå långa promenader. Det rensar verkligen mitt sinne. Det är bra alternativ. Jag älskar att titta på film eller umgås med vänner. Det låter kul. Att balansera avkoppling och umgänge är nyckeln. Definitivt. Det hjälper oss att återvända till veckan fräscha och redo. Lektion 8. Geografiläxa. Den enda andra läxan jag har är geografi. Åh, verkligen. Vad måste du göra? Jag har en karta över Kanada och jag måste skriva namnen på alla provinser. Det låter som ett roligt uppdrag. Kanada har så olika regioner. Ja, och jag är glad över att lära mig mer om var och en. Har du redan en favoritprovins? Jag tycker British Columbia låter fantastiskt med sina berg och kust. Jag håller med. Det är hisnande där, och utomhusaktiviteterna är oändliga. Jag kommer definitivt att titta på det mer när jag arbetar med mitt uppdrag. Lektion 9. Kulturhumor. Man kan inte låta bli att skratta fast man försöker dölja det. Det är sant. Skämt och komedi skiljer sig från kultur till kultur. Ja, det som är roligt på ett ställe kanske inte finns på ett annat. Exakt. Att förstå kulturell humor kan vara utmanande men givande. Jag älskar att upptäcka nya former av komedi när jag reser. Jag också. Det öppnar upp ett helt nytt sätt att få kontakt med människor. Har du en favoritkomiker från en annan kultur? Jag tycker om att titta på stand-up från olika länder. Det är upplysande. Det är ett bra sätt att lära sig om olika perspektiv. Lektion 10.
Marknadsföringskampanj. Hej, har du sett den senaste marknadsföringskampanjen från våra konkurrenter? Ja, det gjorde jag. Det är ganska imponerande och de har verkligen höjt sitt spel. Jag håller med. Deras kreativitet är inspirerande och det får mig att tänka på våra strategier. Absolut. Vi borde analysera vad som fungerade bra för dem. Det är en bra idé. Att lära av andra kan leda till förbättringar hos oss. Dessutom hjälper det oss att förbli konkurrenskraftiga på marknaden. Exakt. Vi måste vara innovativa för att fånga vår publiks uppmärksamhet. Låt oss brainstorma några nya idéer för vår nästa kampanj. Låter som en plan. Jag är exalterad över att komma igång. Lektion 11. Picknickplaner. Låter bra. Vad ska vi ta med på picknicken? Vi borde definitivt ha med en filt att sitta på. Det gör allt mer bekvämt. Absolut. Och kanske lite snacks som frukt och smörgåsar. Bra idé. Färsk frukt är alltid en hit, särskilt på en varm dag. Hur är det med drinkar? Ska vi ta med lite lemonad eller vatten? Lemonad skulle vara perfekt för en uppfriskande touch. Det är så uppfriskande i solen. Jag kan också ta med några spel att spela. Det kommer att göra dagen ännu roligare. Det låter som en viskning. En liten vänskaplig tävling skulle vara roligt. Jag ser verkligen fram emot detta. Det kommer att bli en underbar dag utomhus. Lektion 12. Äta ute. Låt oss prova sit-down-restaurangen då. Jag hörde att de har god mat. Det låter som en bra idé. Jag har velat kolla upp det ett tag. Jag har hört att deras pastarätter är särskilt populära bland kunder. Jag älskar pasta. Det är en av mina favoritmåltider att njuta av när jag äter ute. Och de har ett bra urval av viner som passar perfekt till det. Perfekt. Ett gott glas vin förhöjer alltid matupplevelsen. Ska vi göra en reservation bara för säkerhets skull? Det kan bli upptaget. Ja, definitivt. Det är bättre att ha ett bord som väntar på oss. Jag ringer och bokar ett bord åt oss i god tid. Lektion 13. Morgonrutin. Jag tycker att det är bra att ställa in ett konsekvent alarm och ha en regelbunden morgonrutin. Det är en smart idé. Det hjälper till att skapa en rytm för den kommande dagen. Exakt. Att vakna vid samma tid varje dag gör stor skillnad. Jag håller med. Det ger mig också tillräckligt med tid att njuta av min frukost utan att rusa. Dessutom är en bra frukost avgörande för att börja dagen på rätt fot. Definitivt. Jag älskar att ta en stund för att planera min dag över en kaffe. Det låter trevligt. Det är ett bra sätt att mentalt förbereda sig för vad som väntar. Helt klart. Jag tror att jag ska börja införliva det i min rutin också. Låt oss motivera varandra att hålla fast vid våra morgonvanor. Lektion 14. Rengöringsprodukter. Samma här. Jag har börjat använda naturliga och hemgjorda rengöringsprodukter. Det är fantastiskt.
De är mycket bättre för miljön, eller hur? Ja, och de är ofta också säkrare för vår hälsa. Jag älskar att veta att jag inte utsätter mig för starka kemikalier. Exakt. Dessutom kan det vara kul att göra dem själv. Jag tycker om att experimentera med olika naturliga ingredienser. Vilket är ditt favoritrecept så här långt? Jag gillar verkligen en vinäger- och bakpulvermix för rengöring av ytor. Det är en klassiker. Den där måste jag prova. Lektion 15. Förbättringar. Absolut. Har du gjort några andra förbättringar som jag borde veta om? Ja, jag har fokuserat på att organisera min arbetsyta bättre. Det låter nyttigt. Ett städat utrymme kan verkligen öka produktiviteten. Det gör det. Jag känner mig mer fokuserad och mindre distraherad nu. Jag borde nog göra detsamma. Några tips för att börja. Börja smått, som att rensa bort ditt skrivbord eller organisera dina filer. Bra råd. Jag klarar det utan att känna mig överväldigad. Exakt. När du väl ser framsteg, motiverar det dig att fortsätta. Jag är sugen på att prova. Tack för uppmuntran. Lektion 16. Ta pauser. Jag tar korta pauser för att rensa tankarna under arbetet. Det är en bra strategi. Det är viktigt att ladda om hela dagen. Absolut. Jag tycker att det verkligen hjälper att gå iväg några minuter. Ja, det ger dig ett nytt perspektiv när du återgår till dina uppgifter. Jag tar ofta en snabb promenad eller bara stretchar lite. Det är bra sätt att få ditt blod att flöda. Exakt. Det hjälper till att förhindra utbrändhet och håller mig pigg. Jag borde börja lägga in pauser i min rutin också. Du kommer att märka stor skillnad i ditt fokus. Lektion 17. Rumsbegäran. Kan jag begära ett rum med badkar? Tack. Säker. Jag ska kontrollera vår tillgänglighet åt dig just nu. Det skulle vara jättebra. Jag älskar att ha ett avkopplande bad efter en lång dag. Det ger definitivt en touch av lyx till din vistelse. Exakt. Det är ett trevligt sätt att varva ner och skämma bort dig själv. Låt mig se vad jag kan hitta åt dig. Jag uppskattar det. Jag hoppas att det finns en tillgänglig. Jag ska göra mitt bästa för att tillmötesgå din begäran. Tack. Jag ser verkligen fram emot min vistelse. Lektion 18. Tidslinjeplanering. Håller med. Att upprätta en tidslinje hjälper oss att hålla oss på rätt spår. Ja, det sätter tydliga deadlines och håller alla ansvariga. Jag tror att det också kommer att minska stressen när vi närmar oss våra mål. Exakt. Att veta vad man kan förvänta sig hjälper teamet att hålla fokus. Vad sägs om att vi skisserar de stora milstolpar vi måste nå? Det låter som en bra plan. Det kommer att ge oss en färdplan att följa. Jag tar ledningen för att utarbeta den första tidslinjen. Perfekt. När du har det kan vi se över och justera efter behov.
Låt oss sikta på ett utkast i slutet av veckan. Lektion 19. Boka i förväg. Ja, jag ser alltid till att boka i god tid för affärsresor. Det är smart. Det ger dig ofta bättre priser och fler alternativ. Exakt. Sista minuten-bokningar kan vara stressande och kostsamma. Dessutom säkerställer det att du har en plats att bo under hektiska tider. Jag gillar också att ha allt organiserat i förväg. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det gör hela processen smidigare. Har du några kommande resor som du planerar? Ja, jag har en nästa månad och jag har redan gjort mina arrangemang. Det är jättebra. Du kommer att känna dig mycket mer avslappnad inför det. Lektion 20. Matkategorier. Alla borde göra en lista över matkategorier att tilldela vår måltidsplan. Det är en smart idé. Det kommer att hjälpa oss att hålla ordning och säkerställa variation. Vi skulle kunna börja med kategorier som frukt, grönsaker, proteiner och spannmål. Ja, och vi bör även ta med snacks och godsaker för att hålla saker spännande. Absolut. Ett balanserat tillvägagångssätt kommer att hålla våra måltider trevliga och hälsosamma. Hur är det med drycker? Ska vi skapa en kategori för dem också? Bra poäng. Att inkludera drycker kan göra stor skillnad i vår måltidsplanering. Jag kan ta hand om snacks- och godisavdelningen om du vill. Det låter perfekt. Då fokuserar jag på huvudmåltiderna. Lektion 21. Drömmer om Egypten. Jag har alltid velat besöka Egypten också. Pyramiderna är ett måste att se där. Absolut. De är ett av de mest ikoniska landmärkena i världen. Jag kan bara föreställa mig hur majestätiska de ser ut på nära håll när de står i öknen. Ja, och historien bakom dem är fascinerande. Det är som att ta ett steg tillbaka i tiden. Jag skulle älska att utforska de gamla gravarna och lära mig om faraonerna. Jag också. Dessutom har jag hört att det lokala köket är fantastiskt. Att prova det skulle vara en höjdpunkt. Definitivt. Vi bör försöka hitta en guidad tur som inkluderar alla de viktigaste sevärdheterna. Det låter perfekt. Det skulle göra upplevelsen ännu rikare och mer informativ. Vi borde börja planera vår resplan och spara till resan. Lektion 22. Vinterresor. Vanligtvis gick jag barfota, men när jag reste började snön falla. Det låter kyligt. Hade du ordentliga skor för resan? Tyvärr slet jag mitt enda par tidigare på resan, vilket gjorde det tufft. Aj. Att gå i snön utan skor kan inte vara bekvämt alls. Det var en utmaning, men skönheten i det snötäckta landskapet gjorde det värt besväret. Jag kan tänka mig. Snö har ett sätt att förvandla allt till ett vinterlandskap. Exakt. Jag tog mig tid att uppskatta landskapet, trots kylan. Det är en bra attityd. Ibland kommer de bästa ögonblicken från oväntade utmaningar. Jag håller med. Dessutom lärde jag mig vikten av att vara förberedd på olika väder. Lektion 23. Skönhetsnormer. På Annes tid ansågs vackra kvinnor ha ljus,
klarhi. Det är intressant. Det är fascinerande hur skönhetsstandarder förändras över tiden. Absolut. Idag är det många som hyllar mångfald i hudtoner och egenskaper. Ja, och fräknar ses ofta som unika och charmiga nu, till skillnad från tidigare. Jag tycker att det är fantastiskt hur samhället blir mer accepterande av olika utseenden. Definitivt. Det är viktigt att uppskatta naturlig skönhet i alla dess former. Jag älskar hur trender utvecklas, vilket gör att fler människor kan känna sig vackra i sin egen hud. Exakt. Alla ska känna sig trygga och stolta över sin individualitet. Låt oss hoppas att denna trend fortsätter och främjar mer inkludering i skönhetsstandarder. Lektion 24. Att ta sig till flygplatsen. Stor. Vad händer om jag vill åka till flygplatsen? För att nå flygplatsen måste du ta expressbussen. Det är det snabbaste alternativet. Det låter bekvämt. Hur ofta går bussen? Den avgår vanligtvis var 30:e minut, så du behöver inte vänta länge. Perfekt. Hur lång tid tar resan att komma dit? Det tar cirka 45 minuter, beroende på trafik, men det är ganska pålitligt. Det är inte så illa alls. Ska jag köpa en biljett i förväg? Det är en bra idé att köpa din biljett online för att spara tid på stationen. Jag ska se till att göra det. Tack för tipsen. Jag uppskattar det verkligen. Lektion 25. En hel del. Det är häftigt. Hur mycket kostar det? Det kostar bara $10. Kan du tro det? Det är en sådan stöld. Jag måste skaffa en till mig själv. Absolut. Du kan verkligen inte slå det priset för vad du får. Jag vet. Jag har sett liknande föremål gå i minst 20 eller mer. Exakt. Det här är en fantastisk möjlighet att spara lite pengar. Jag ska definitivt ta en innan de tar slut. Bra idé. Sådana saker brukar sälja slut snabbt. Jag ska se till att berätta för mina vänner om det också. Lektion 26. Tips för matinköp. Jag kommer att hålla utkik efter dem också. Några andra tips för att handla mat? Definitivt. Gör alltid en lista innan du går. Det hjälper dig att hålla fokus. Det är en smart idé. Jag har en tendens att glömma saker utan en lista. Du skulle bli förvånad över hur mycket du kan spara genom att hålla fast vid det. Det ska jag prova nästa gång. Några andra strategier du rekommenderar? Leta efter försäljning och använd kuponger när du kan. Det lägger sig snabbt. Bra poäng. Jag har tänkt komma in på kuponger. Det är enklare än det låter, och det kan leda till några allvarliga besparingar. Jag ska börja leta efter appar som hjälper till med det. Lektion 27. Militär rådgivare. Han arbetade faktiskt en tid som rådgivare till en militärledare. Det låter fascinerande. Vad gav han för råd? Han fokuserade på strategi och logistik, som är avgörande i militära operationer. Jag kan tänka mig.
Dessa beslut kan påverka allt på marken. Exakt. Hans insikter bidrog till att förbättra effektiviteten. Det måste ha varit en utmanande roll med mycket press. Definitivt. Men det låter också givande att göra skillnad. Jag beundrar människor som kan hantera ett sådant ansvar. Jag också. Det kräver en unik kompetens och ett starkt tänkesätt. Lektion 28. Coral Shores. Vad sägs om den där Coral Shores-stranden? Coral Shores låter fantastiskt. Jag har hört bra saker om det. Det gör det verkligen. Hur länge tycker du att vi ska stanna där? Jag skulle föreslå minst en vecka för att njuta av allt det erbjuder. Det låter perfekt. En vecka skulle ge oss tid att koppla av och utforska. Exakt. Dessutom kunde vi prova på olika aktiviteter och lokal mat. Jag älskar tanken på att spendera tid på stranden varje dag. Jag också. Det är det perfekta sättet att varva ner och ladda. Låt oss börja planera denna resa. Det låter som en dröm. Lektion 29. Avdelningens framgång. Ja, du har rätt. Det är avgörande för vår avdelnings framgång. Absolut. En stark strategi gör stor skillnad för att nå våra mål. Vi måste se till att alla är på samma sida framåt. Kommunikation är nyckeln. Regelbundna möten kan hjälpa till att hålla alla informerade. Håller med. Det är viktigt att ta itu med eventuella problem snabbt. Och att fira små vinster kan också öka moralen. Det är en bra poäng. Ett motiverat team är alltid mer produktivt. Låt oss se till att vi implementerar dessa strategier effektivt. Definitivt. Tillsammans kan vi nå fantastiska resultat. Lektion 30. Klockfunktioner. När jag ska välja klocka vill jag att den ska vara vattentät och ha ett slitstarkt band. Det är fantastiska funktioner. Vattentålighet är viktigt för dagligt bruk. Exakt. Jag vill inte oroa mig för att ta av den när jag tvättar händerna eller simmar. Rätt. Dessutom kan ett slitstarkt band göra en enorm skillnad i komfort och livslängd. Jag tycker också att det är viktigt att ha en tydlig display så att jag enkelt kan läsa av tiden. Definitivt. Vissa klockor har funktioner som lyser upp, vilket kan vara väldigt användbart. Det är sant. Jag skulle älska en klocka som också spårar mina steg och har en stoppursfunktion. Dessa funktioner blir allt vanligare. Det är fantastiskt hur tekniken har utvecklats. Jag håller med. Det är spännande att ha så många alternativ att välja på nu för tiden. Lektion 31. Första intryck. En hälsning med ett fast handslag är nyckeln när man träffar någon ny. Bra poäng. Det sätter en positiv ton för hela samtalet. Absolut. Första intryck betyder mycket i professionella miljöer. Vad sägs om att undersöka personen du möter i förväg? Det är ett smart drag. Att veta lite om dem kan verkligen hjälpa. Ja, det visar att du är intresserad och kan leda till bättre diskussioner.
Jag försöker alltid hitta en gemensam grund för att få konversationen att flyta. Det är en bra strategi. Det hjälper till att bygga relationer snabbt. Jag känner mig mer självsäker när jag är förberedd och informerad. Lektion 32. Sportligor. Kanada har väl inga egna professionella ligor? Rätt. Istället spelar kanadensiska lag i de amerikanskt dominerade ligorna. Det är intressant hur det påverkar idrottskulturen där uppe. Definitivt. Det skapar en unik blandning av fanbaser och rivaliteter. Jag undrar hur det känns för kanadensiska spelare som tävlar i de ligorna. De måste känna en blandning av stolthet och press över att representera sitt land. Absolut. Det är en betydande prestation att spela på den nivån. Och det ger stor uppmärksamhet åt kanadensiska talanger. Det är fascinerande att se hur sport kan förena människor över gränserna. Lektion 33. Håll dig fokuserad. Bra poäng om distraktioner. Jag brukar också lätt bli distraherad. Det är en vanlig kamp för många av oss, speciellt med så många digitala enheter runt omkring. Finns det någon specifik metod du använder för att hålla fokus? Jag tycker att det verkligen hjälper mig att koncentrera mig att sätta specifika tider för uppgifter. Det är en bra idé. Att ha en tydlig tidsram kan hålla dig på rätt spår. Exakt. Jag satte också min telefon på tyst för att minimera avbrott. Det är smart. Det borde jag prova under mina studietillfällen. Du kommer att märka skillnad. Det hjälper verkligen att skapa en fokuserad miljö. Jag ska definitivt ge det ett försök. Tack för tipsen. Lektion 34. Biblioteksäventyret. Jag hörde att det finns en ny bok på biblioteket som precis kommit ut. Har du sett den? Nej, det har jag inte. Vad handlar det om? Det är en mystisk roman som alla har pratat om. Jag tror att det kommer att bli spännande. Det låter spännande. Jag njuter verkligen av ett bra mysterium. Ska vi gå till biblioteket tillsammans? Absolut. Dessutom är det ett bra sätt att tillbringa en eftermiddag. Exakt. Jag älskar atmosfären på biblioteken. Det är så lugnt och inspirerande. Rätt. Och vi kan ta en kaffe efteråt för att diskutera boken. Det skulle vara perfekt. Jag kan inte vänta med att se om de har det i lager. Låt oss kolla deras hemsida först. Om det är tillgängligt kan vi gå över snabbt. Lektion 35. Simutmaningar. Jag har hört att simning mellan Vancouver Island och fastlandet har blivit en utmaning på sistone. Ja, det är fascinerande hur strömmarna och förhållandena kan variera så mycket i det området. Definitivt. Både manliga och kvinnliga simmare möter unika hinder när de försöker simma. Det är sant. Tidvattnet kan vara oförutsägbart, vilket gör det avgörande för simmare att vara väl förberedda. Exakt. Jag beundrar dem som tar sig an en så krävande utmaning. Det kräver mycket träning. Helt klart. Och den mentala styrkan som behövs för att ta itu med dessa vatten är också imponerande. Ja, det handlar inte bara om fysisk uthållighet. Det handlar om att vara fokuserad och lugn.